Jag brukar ofta inleda mina nattliga inventeringsrundor med att slå mig ner på en rofylld plats. Gärna nära ett vattendrag. Jag häller upp en kopp kaffe från min termos och låter hjärnan passivt ta in skymningens intryck. Ångan från termosen ansluter till älvorna som dansar över vattnet när mörkret tar med sig kallluft från ovan. Fågelsången blir glesare, vårtbitarnas hesa ljud allt tydligare och skogen bildar en mörkgrön kuliss. Under sommarhalvåret i Norden kan dagens förvandling till natt pågå en lång stund, som en subtil förskjutning av ljus och aktivitet, där dagens djur möter kvällens. Där sångfåglarnas drillande knappt hinner avta innan morkullan med sin raska flykt visar att det trots allt är skymning. I tropikerna sker bytet snabbt, som om man vrider på en teaterkuliss. Strålkastarljuset byts mot ett dunkel där scenen och publiken är densamma, men skådespelarna är nya. Ibland tar det en stund innan fladdermössen dyker upp. Och eftersom det egentligen är min arbetstid så kunde jag ha spenderat denna tid i en medburen skärm att läsa in mig på något nytt, anteckna eller förbereda nästa dag. Konsultarvodet kanske hade gjort mig något rikare per spenderad timme på det sättet. Men det är icke mätbara väger över. Jag vill tro att jag arbetar effektivare i längden om jag låter den naturliga pausen ta plats. Om jag låter mörkret falla i sin egen takt. Naturupplevelsen gör mig inte nödvändigtvis till en bättre inventerare, men kanske mer harmonisk. Hade jag låtit surfplattan och mobilen störa med ljud och påminnelser, hade jag tappat både fokus och mörkerseende. Och faktum är att jag sällan ens använder pannlampa, åtminstone inte utomhus, i ovilja att tappa mörkerseendet. Jag hade annars inte sett jordlöparna jaga småinsekter eller spindelnäten glittra på sitt alldeles särskilda sätt i månljus. Mycket hade gått mig förbi, som sniglarnas förflyttning och svamparna som lyser av sig själva. Ja, även vissa svampar har så kallad bioluminescens, samma egenskap som får mareld och lysmaskar att liksom glimma i mörkret. Men ljuset lockar till sig flugor, skalbaggar och myror och sprider svampens sporer. Fenomenet är vanligast i tropikerna, men även i Sverige finns en lysande svamp, honungsskivling. Orsbycel, svampens trådlika nätverk, lyser svagt i grönt. Det sägs att man förr kunde använda ek från en svamp som angripen av detta svampmycel som vägvisar i natten. Och kanske framstår svampen som ljusstarka lyktor för djur med bättre nattseende än vi. Det är överlag fascinerande att försöka föreställa sig hur de nattlevande djuren själva upplever sin tillvaro i mörker. Hur deras hjärnor tolkar sinnesuttrycken. Omkring mig, där jag står, så glittrar hundratals normalt oansenliga vita blommor när månen visar sig. Det är vackert på ett subtilt sätt, men för djur med känslighet för det ultravioletta spektrumet så lyser marken som ett fluorescerande diskogolv. Som människor med våra sinnens specifika begränsningar kan vi, trots att vi känner till dessa djurs synförmåga, aldrig förstå den verkliga upplevelsen av deras intryck. Filter i kameror eller synförvrängning genom andra maskiner låter oss ana, men vi kan aldrig helt se med insekternas eller katternas ögon. Filosofen Thomas Nagel skriver på 70-talet i sin berömda uppsats "What is it like to be a bat?" att det mänskliga språket inte kan beskriva hur det är att vara fladdermus. Lika lite som om det vore en utomjording. Endast individer ur samma art kan förstå varandras upplevelser. Och om man hårdrar Nagels resonemang kan vi egentligen inte veta hur det är att vara annan människa heller. Vi har bara våra egna sinnen, våra filter och egna tolkningar. Men om man avlägsnar sig från pendlingsstråken och som betraktare sätter sig ner och låter mörkret komma till en, blir närheten till det nattliga livet snart ännu mer påfallande. Andra sinnen än synen tar vid och långsamt och omärkligt förändras ljuden och dofterna. Luften blir fuktigare mot huden. En nattskära, skymningens fågel, flyger förbi med ett suggestivt och omisskännligt surrande. Några grodor kväker. En avlägsen storlom ropar ut sin melankoliska strof. Och på håll så hörs ett vatten brusa till. Så småningom så börjar även nattseendet byggas upp. Och man kan ana hur mörkrets blommor vaknar till liv. Som vitblära, nattviol och nattglim. De släpper sina doftmolekyler och lägger spår i vindriktningen för nattliga pollinerare att följa. Det är under försommarens utdragna skymning som syrenen bäst kommer till sin rätt. Och det sägs
att den som är född kring midnatt kan se spöken i syrenens siluett om söndagen. I augusti tar vildkaprifolen över sommarnatten och nattflyn dras mot de karaktäristiskt formade blommorna tack vare dofternas spår. Med sina långa sugsnablar så släcker nattfjärilarna törsten på nektar och pollinerar växten. Nattfjärilar har djurvärldens mest enastående luktsinne och kan fånga upp enstaka doftmolekyler med sina antenner och på så vis finna en blomma eller en partner på flera kilometers håll. Tillåt dig själv att sitta ute i skymningen och du kan snart ana de osynliga doftvägarna genom att observera fjärilarnas strävsamma flykt. Nattfjärilar har visat sig vara minst lika viktiga pollinerare som de daglevande bina. Och de besöker till och med fler olika sorters blommor än dessa. Något som är av ovärderlig vikt för att hålla vårt ekosystem intakt och levande. En av nattfjärilarna jag betraktar gör plötsligt en störtdykning mot marken. Den slår en akrobatisk loop för att sedan hastigt återvända till sina doftspår. Fjärilar har utvecklat hörsel. För att kunna höra lätena från just de fladdermöss jag är här för att inventera. Deras plötsliga kast är alltså en flykt undan fienden. I min ultraljusdetektor, som gör fladdermössens ljud hörbara för oss människor, smattrar ljuden som exploderande popcorn. Ju närmare fjärilen, desto snabbare skriker fladdermusen ut sina sökpulser för att försöka fånga bytet. Nattfjärilen väjer och fintar i en tvekamp under natthimlen, ackompanjerad av en taktfast rytm. På marken skyndar skalbaggar fram. De rasslar lite i löven och snart lyfter två ollonborrar i en parningsdans. Deras brummande vingslag överröstar för ett ögonblick ljuden från ultraljusdetektorn. Inte mindre än en tredjedel av alla ryggradsdjur och nästan två tredjedelar av alla ryggradslösa djur är nattlevande. Och det är alltså efter att vi människor somnat på kvällen som det mesta av naturens verksamhet sker i form av parning, jakt, nedbrytning och pollinering. Som fladdermusforskare så blir jag ständigt påmind om hur lite vi ändå vet om natten och dess hemligheter. Av fladdermössens tvära kast kring träden, hur de på en mikrosekund kan avgöra hur landskapet omkring dem ser ut, bara genom att använda sig av ljud och dess ekon. Mörkret är inte människans värld, vi är bara på besök. Hej Johan, jag är jätteglad över att du ville komma hit till Botaniska och berätta om din nya bok, Mörkermanifestet. Kul att vara här. Ja. Vad tänkte du när du skrev den här boken? Jag tänkte att det är nog inte så många som har tänkt på att ljus kan vara skadligt. Att vi håller på att belysa bort natten, att vi har liksom glömt bort vad riktigt mörker egentligen är för någonting. Vill du berätta lite mer om din bakgrund, vad du gjort innan? Jag har ju en bakgrund som fladdermusforskare. Jag är utbildad här på Göteborgs universitet och studerar fladdermus. Så har vi gjort det nu egentligen i 20 år. Även om jag inte forskar längre utan snarare konsult så jobbar jag väldigt mycket ute på natten. Mm. Och då har det blivit naturligt att man har sett hur fladdermus reagerar på allt detta ljus som finns i dem. Framförallt fasadbelysningen på kyrkor och stenbroar och kulturbyggnader och sådär. Mm. Och då insåg jag också att jag tycker också att det är ganska skönt när det är mörkt emellanåt. Och tänkte då att ja, men det kanske faktiskt finns fler som tycker det. Så borde man inte sammanfatta de här tankarna i någon sorts bok. Mm. Så... Och här har du ju breddat i den här boken. Är det ju verkligen inte bara fladdermöss du pratar om. Du pratar om allt levande och hur vi påverkas av artificiellt ljus och... Ja, jag har skrivit så mycket om fladdermöss förut så jag tänkte att de får vara med men, och de blir kanske lite den röda tråden på något sätt. Men att då lyfta upp det som kanske är lite mer okänt ändå. Mm. Att artificiella ljus drabbar insekter såväl som människor. Att vi mår inte heller bra av en alltför ljus värld. Våra sömncykel eller våra melatonin och immunförsvar behöver mörkerperioder. Vi är väldigt rädda för mörker, vi människor. Vi ser det lite som en säkerhetsåtgärd att belysa gator och torg. Och... Ja, det ligger ju i vår natur. Vi är ju seende varelser och vi behöver ljuset för att
för att veta vad vi har där ute egentligen. När det är mörkt så blir det lite läskigt och det blir okänt och vi vet inte vad som väntar. Så det ligger ganska djupt rotat. Jag har läst lite i din bok, jag har inte hunnit igenom hela ännu, men jag har ju bara haft den några dagar, men jag är jättefascinerad över den. Och det är väldigt mycket man inte vet som man borde veta, känner jag. Just att det är en sån stor del av alla varelser på jorden som är igång på natten. Det beskriver du i din bok. Precis, alltså jag har ju lärt mig jättemycket genom att skriva den också. Som gammal fladdermusforskare så hade jag ju koll på de djuren i alla fall. Och kanske på insekterna, men att det påverkar havet så mycket, det hade jag inte alls någon koll på. Mm. Du har ju varit med här på evenemang förut i Botaniska. Vad hände sist när du var här? Förra gången jag var här så då hade vi en liten utställning om fladdermus. Framförallt då om fladdermus och växter. Mm. För det är ju trots allt kanske 500 växter eller så runt om i världen som är pollinerade av fladdermus. Mm. Även i Sverige? Den svenska floran? Nej, inte i Sverige. I Sverige så är det bara insektsätare fladdermus. Mm. Men faktum är att man har visat att även insektsätare som plockar insekter nära växter kan få med sig pollen ibland. Och nattfjärilar är också ett kapitel. De är ju väldigt hotade av det här artificiella ljuset som vi använder oss väldigt mycket av, har förstått. Ja, det har ju pratats mycket om insektsdöd de senaste åren. Mm. Och man har ju varit inne på jordbruk och gifter och skogsbruk och urbanisering och så. Ljuset har man inte pratat så mycket om. Trots att alla som har tittat på en lampa vet att insekter dras till ljus. Mm. Så det är ju en ganska naturlig förklaring till att så många insekter, och särskilt så många nattinsekter, faktiskt minskar. Mm. Och hur kommer det sig att lampor är ett hot mot insekter? Ja, den gängse teorin är ju att de orienterar efter en avlägsen ljuskälla. Och oftast kanske månen då, som i deras värld är oändligt långt bort. Men när en lampa kommer i närheten och de ska försöka hålla någon sorts konstant vinkel till den här, så kommer de ju närmare och närmare lampan. Och ju närmare de kommer, desto snävare skriket blir det. Till slut så har de fastnat i den här ljuskällan. Mm. Och då antingen så slutar de att flyga för att de tror att det är dag. Och som nattdjur så är det farligt att flyga på dagen. Mm. Eller så kraschar de rakt in i lampan och dör helt enkelt. Mm. Så blir de uppätna av fladdermus eller fåglar eller något annat. Varför tycker du att folk ska läsa din bok? Tycker du att man ska läsa den för att återupptäcka mörker? Att få en liten aha-upplevelse. Ja, just det. Vi har ju natt också. Mm. Och det händer saker där ute på natten. Som är både trevligt och rogivande. Och vår naturliga liksom, paus på något sätt. Mm. Det är ingenting vi ska lysa bort. Du beskriver det att om man sitter så efterhand så kommer nattseendet igång. Man får vänta och vänta och det blir bättre och bättre. Men vi människor ser inte färger så bra på natten utan har mer en svartvit. Ja, precis. När ljuset försvinner så tar ju stavarna i ögat över rollen som tapparna hade på dagen. Mm. Och det innebär att vi ser ju inte färg i någon större utsträckning. Utan däremot är vi mer ljuskänsliga. Mm. Men det här tar en stund. Mm. Och varje gång en lampa tänds någonstans så försvinner det här mörkerseendet. Det går fort alltså? Det går jättefort. Det tar lång tid att hitta mörkret och se mörkret, men det går väldigt fort. Och... Ja, så att in i en stadskärna så byggs det egentligen aldrig upp alls. Ja. Om man inte kommer ut i... Nej, precis. Alltså, de säger att bara en av fem personer i Europa ser Vintergatan idag. Mm. Det är en upplevelse som man faktiskt själv tänker på ibland. Att det var länge sedan man såg så mycket stjärnor. Mm. Och det blir allt mer sällan. Vad tycker du vi ska göra? Det finns ju saker som behöver göras på ett politiskt plan, förstår jag. Att vi ska förändra för att skapa bättre förutsättningar för de nattlevande djuren. Men vad tänker du på ett individplan? Finns det något man kan ta med sig och tänka på själv hemma? Ja, har man en villa och en trädgård så då är det ju ganska lätt att undvika att lysa upp sina träd och buskar med lampor. Och släcka lampan på natten. Mm. Och vill man ha en lampa utanför dörren för att det känns tryggt så kanske man kan ha en timer eller en rörelsedetektor. Så att det bara lyser när den faktiskt behövs. Mm.
Har man inte en egen trädgård så då kanske man ska ut och uppleva mörkret någonstans för att få någon sorts relation till mörkret. För att på så sätt inse att det finns väldigt många bländande lampor i stan som är rätt otrevliga. Tack så hemskt mycket.